au, alltså det gör jätteont att han gjorde det. Och nu har vi fått ett nytt damlag, han kunde ju lägga pengarna där istället. Det spekuleras ju mycket, va, men för Malmöfolket, för Malmö himmelsblåa supportrar, katastrof. Det är bara en och en halv månad sedan som statyn på Malmösonen avtäcktes med jubel och fanfarer. Idag är stämningen en annan. Många Malmö FF-supportrar är besvikna över att Zlatan väljer att köpa in sig hos en rival. Nej, men man köper inte 25% av Hammarby när man är i Malmö. Business är business, men fotboll är fotboll. Hoppas du att man flyttar statyn nu? Absolut, absolut. Den kan flyttas till söder i Stockholm. Igår la Zlatan upp den här bilden på sociala medier och folk började spekulera för fullt vad det kunde innebära. I morse kom förklaringen. Han köper alltså 50% av AEG Swedens aktier i Hammarby och äger därmed omkring en fjärdedel av Stockholmsklubben. Bayern-fansen har inte direkt jublat av lycka över beskedet och det finns en viss oro över att Zlatan ska få för mycket att säga till om. Det som är problemet är om han som enskild röst i klubben då kommer in och har för mycket röst att, eller har för mycket att säga till om helt enkelt i sin position. Hammarby kommer sköta det här och vi supportrar kommer aldrig gå med på att han tar över klubben på något sätt. Vad betyder den för dig? Allt. Hjärta, kärlek, kamp. Och du behöver inte Zlatan för den? Absolut inte. Den var där långt före Zlatan kom.